Hej, jag heter Leo. Jag har varit i Killarney och tyckt att det har varit väldigt bra här. Jag har varit hos Mora och det har varit väldigt bra där. Det har varit bra där. Jag har tyckt om alltså hela Irland har varit väldigt bra. Det är väldigt vackert här och alla är väldigt trevliga och så.